Ja, nya rullen och spöet funkar ju bra. Ska se vad fan jag har fått här nu. Det känns ganska stort. Han kämpar på bra. Oj! Helvete, det här är en stor jävla! Svårt att filma och fiska. Kanske köpa sån här actionkamera. Jag lägger ner för vanligt. Oj, det här är en stor grej. Måste vara en större gädda. Det är tur jag har hoven här. Ta det bara lugnt. Han drar, vet du. Fan, kanske är det rekordgädda då. Vad fan har jag fått? Åh, helvete! Helvete vad han drar. Alltså. Hjälp! Nu har jag fått ett stort jävla skit på båt. Jag blir alldeles nervös. Ja, det här är den största jag har fått. En stor jävel! Det här stack han iväg. Han är en stor jävla gädda! Nej, jag hoppar... Här är stor! Jag tar hovet. Funkar bra. Först jag byter drag. Då högg fetgäddan. Oj. Den här är stor jävel! Nej, det var en wobbler. Där drog han ju. Va? Ja, han är stor. Helvete. Åh, helvete! Åh, jävlar du! Va? Ja, det här är en stor jävla gädda! Tillbaks. Fy fan. Det här var fan stor.